Nu är det dag nummer 2 i Göteborg. Idag ska vi flyga till Tirana. Men här kommer någonting som är väldigt viktigt tycker jag som pilot. Ja, förutom det jag sa igår om att skydda hösten. Det är också att man måste motionera. Det är på med löparkotsen och ut och springa nästan var varannan dag i alla fall. Vi sitter ner så otroligt mycket och det tragiska är att ryggen går sönder i Skjutrisjön i alla fall, som har stolar som ser ut som parkbänkar. Jag har en sån här riktig gubbvarning, men jag ska se om jag kan göra det här med en hand. Jo, alltså. Sån har jag köpt. En form av tempurkudde. Och den har alltså räddat min rygg. Jag känner inte av något ryggont när jag har den. Men när jag inte har den, då känner jag mig som 75 år ungefär. Så är det. Men så träning och hälsa är väldigt viktigt för oss piloter. Så nu ska jag ut och springa en runda, käka en pizza sen. Det är väl sådär, men ja, det blir en pizza idag. Och sen ska vi flyga ner till Albanien och upp igen, såklart. Så, nu har jag varit ute och sprungit. Det var tungt idag. Men nu är jag faktiskt värd en pizza, känner jag. Här är också ett tips nummer 1 när man ligger på hotell. Musik i duschen, det gör allt för att känna sig hemma. Faktiskt. Här har de på med någon avvägning utanför vårt hotell. Intressant. Göteborgs stad, vad har ni för er? Nu är jag på väg till... kanske inte hörs, det blåser rätt mycket här. Tjabba, tjenare! Nu är jag på väg till pizzeria Frigga som ligger ett par hundra meter från hotellet. Det är svårt att hitta, liksom, tycker jag, schyssta pizzerior, för ibland vill man bara ha en vanlig pizzeria. De flesta som ligger inne i stan är såna här trendiga, liksom, typ Stockholms pizzerior, liksom, med stenugnsbakad pizzabotten och det är salamiskivor stora som elefantöron. Jag vill bara ha vanlig, du vet, vanlig helig svensk kebabpizza med kebabsås och pizzasallad och en kolabok ska ingå. That's it! Det är det man behöver när man varit ute och sprungit så här. En riktigt fin kebabpizza. Här har vi pizzeria Frigga. Nu är det bara gå in och njuta av lunchen. Så, där har vi den. Tack så mycket. Göteborgs bästa pizza. Tackar. Här har vi den. Ser riktigt god ut. Brukar alltid vara lika bra. Eftersom det är min sista lite längre flygning nu, så tänkte jag att då måste man ha med sig någonting för att liksom skapa lite god stämning ombord. Och vi har ju varmluftsugna, så jag tänkte att vi köper lite såna här frysta kanelbullar. Det lär ju göra alla glada ombord. Och se om vi får upp stämningen näst sista dagen nu på jobbet. Det är alltid kul att överraska lite. Här är ett annat bra hotelltips. När man använder de här vattenkokarna som finns på nästan alla rum, så se till att fylla den upp till maxmarkeringen. Det tar ju lite längre tid att koka upp, men fyll dem upp till maxindikeringen. Sätt sen på vattenkokaren, koppla in den och koka upp den en gång. Sen slår du ut i vattnet, sen gör du den mängden vatten du själv vill ha. För man vet inte vad folk använder de här till. Det finns faktiskt de som tvättar underkläder i dem, sägs det. Jag tror inte att det är sant, men jag vågar faktiskt inte chansa. Så jag gör alltid så. Ah, Earl Grey med smak av boxerkalsong. Fantastiskt. Och som alltid, te med 2 mjölk, säger jag alltid ombord. Nu är det ungefär 45 minuter kvar till avgång, så nu är det, eller avgång, 45 minuter kvar till taxin hämtar oss. Och då är det dags att börja ladda ner färdplanen och börja kolla på den. Och den ser ut så här, det är ett PDF-dokument som vi får inför varje avgång. Idag är den på 16 sidor och det ska vi läsa igenom och kolla om det finns några väder och vind eller notam. Notam är notification to airmen, står det för. Som är liksom som en varning för om saker inte fungerar eller om flygplatser har stängt och så vidare. Och sen längst bak avslutas det med en väldigt rörig svartvit väderkarta där man ser hur
rutten går. Så här ser man den idag. Då går den uppifrån Göteborg som heter ESGG. Och så går den ner så här över Tyskland, Polen, Tjeckien, Ungern. Och så ner dit till Tirana som ligger till höger om stöven där med klacken. Som kallas Italien också. Och sen så bra för att varje gång jag liksom trycker på hemskärmen på min padda så här där så då kommer man till Rickard Gustafsson och då vaknar man till och sen inser man nej det är ju inte Rickard Gustafsson det är ju Herr Flick från Hemliga armén men visst är han lik det är rätt kul faktiskt vi är väldigt lika. Så nu är det dags att bege sig ner till taxin här och på vägen ut så stötte jag på det coolaste rummet på hotellet. 737. Där vill man minsann bo. Fika. Hej. Tjena. Jag vill gärna ha en liten free coffee. Jag har muggar. Ja. Vill du ha te eller? Te med mjölk tack. Te med mjölk? Ja tack. Två mjölk gärna. Det är perfekt. Lite fika. Vad säger Jonathan? Tummen upp. Ja precis. Det är dags för lite förrätt. Vi ska börja sjunka mot Tirana. Lite bladbit, rostbiff, sallad och sån här ost tror jag. Så, nu är vi en timme kvar ungefär från Tirana och solen håller på att gå ner utanför fönstret. Kanske lite svårt att se, det är lite motljus här nu. Jag har precis fått in en liten härlig blicka med lite tiltugg som precis visade. Smakade väldigt gott. Det vi gör på flygningen här är att vi kommer upp i luften så kollar vi vädret. Vi läser igenom all information vi har om destinationen så att vi behöver veta vilka taxibanor man kan taxa på om det finns några specialgrejer eller vindfenomen eller någonting. Besättningen blev som vi såg väldigt glad för bullarna som jag överraskade med. Vi är på tid, som alltid på SAS, vi är på tid. Så det är fantastiskt, så jag ska fortsätta njuta av min mat. Jag hittade en bild här i plattan som det ska visa. Den här bilden tog jag över, här är ju Skanör och Öresundsbron, Malmö, Köpenhamn och så uppe i Helsingborg, Klippanviken. Fantastisk bild. Och det var så fint, jag snackade mot flygledaren och vi skojade lite om Skåne. Så jag gjorde faktiskt att jag e-mailade bilden till henne efter landning. Och hon blev jätteglad på Malmökontroll. Det är så det ska vara flygbranschen. Vi håller ihop, vi gör varandra glada, vi peppar varandra. Det är precis så det ska vara. Jag blir så glad. Och det jag gjort nu när jag har suttit här och väntat på att komma fram är faktiskt att jag har suttit och läst lite. Kaptenen har läst en bok. Jag har valt att läsa dimensionering enligt Eurocod. Så är det. Nu ska jag ta vidare. Nu är vi i Tirana International Airport. Som är huvudstaden har jag fått lära mig nu. Jättehäftig flygplats. När vi taxade in här borta så stod det ett helt gäng miggar från kalla kriget. Migg stridsflygplan från 50-60-tal ska jag tro. Den där det bara var ett hål i nosen.
Skithäftigt. Ganska ojämn bana. Väldigt ojämna taxibanor. Vi blev, fick laser på oss på inflygningen. Men det stod det i inflygningskorten att man kunde få. Så att rapportera till tornet, det går till polisen. Det är ju ett luftfartsbrott, väldigt allvarligt. Varit med om det 2 gånger i Sverige också. Då gäller det bara att titta på instrumenten, inte titta ut. För att du kan få skador på näthinnan. Och det finns skoja piloter som har blivit av med sin flyglicens för att de har blivit laserattackerade. Så det är jätteallvarligt. Det är fängelsestraff. En som blev tagen, om det var Östersund eller Sundsvall, han fick, det var domstol och hela köret på det. Det är jätteallvarligt. Väldigt kvavt här, men väldigt härligt. Väldigt trevligt folk här, måste jag säga, Albanien. Väldigt trevligt folk på marken. Och nu är det strax dags att fara hemåt igen mot Göteborg och Landvetter Airport Hotel där vi ska sova i natt. Väldigt spacig trappa det här. Städning pågår, catering pågår. Hello. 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 Och all tax-free sprit bärs upp som har legat i bagaget på vägen ner som folk har förbeställt. Fullt ös överallt. Vi fick några minuter över för att de måste, de städar fortfarande. Och sen ska det göras en procedur, en security search här nere. För att de tillhör inte EU och Schengen. Då kan vi titta här på någonting som man ser när man går ombord flygplanet. Det här är våra statiska intag. Den går till höjdmätaren. Det här nere är till den standby-höjdmätaren, reserven vi har. Och där uppe, där sitter min och kaptens, och det sitter likadant på andra sidan. Sen här fram har vi en temperaturmätare, en temperaturprobe. Och sen där sitter kaptens pitotrör, och där under sitter en alfagivare kallas det. Det är en liten vinge som mäter luftströmmen runt flygplanet och avgör vilken anfallsvinkel, eller vilken vinkel luften träffar vingen, kan man säga. Och det ser likadant ut på den här sidan. Och där sitter även reservfartmätaren under min fartmätare. Och en likadan vinge där. Så, då har ni lärt er lite om fartsystemen med mera. Så, då ligger vi på sluttampen och ska strax börja sjunka in i Göteborg. En väldigt trevlig flygtur har det varit idag. Och ja, ganska bra dag. Dags att traska bort till landet där på Tepsdag. Så, då har man väl kommit till det man får kalla hem ändå. Vilket är ett av våra mest trevliga hotell vi bor på, är faktiskt Landvetter Airport Hotel. Det här är ägare. Det här är kvalitet ute i fingerspetsarna. Och det märker man på allting. De väljer materialval, allt från blandare till sådana här duschväggar. Alltså det, tjena. Det är riktigt bra kvalitet. Det är hög kvalitet på det de gör på Landvetter Airport Hotel. Jag är riktigt nöjd med det. Det har varit en bra flygning nu från Tirana. Väldigt trevlig markpersonal. Eller bra, om man bortser från den detaljen att det var något gäng passagerare som var matförgiftade ombord. Så att, lite så jobbigt för dem i kabin. Men jag tycker de skötte det jättesnyggt. Så det var ett bra teamwork idag. Och alla fick bulla, alla är jättenöjda. En helt fantastisk andra dag. Eller näst sista dag på jobbet, måste jag nog ändå säga. Men nu är det dags att lägga sig. Tack för idag. Hej. Jag kom på en liten grej till. Ni ska få en liten bonus. Det här är ett tips från Isak. När man kommer in så här och jobbat i en 12, 13, 14 timmar som vi gör. Då är ofta skjortan väldigt skrynklig och dassig. Och liksom, ja, den är otrevlig.
Och då är frågan, ska man ställa sig och stryka den? Nej, då orkar man ju inte. Då gör man Isaks knep. Man tar en galge, man hänger in den i duschen och sen får den hänga med under hela duschningen. Och så tar man lite så här och drar i den. Och voilà, den ser ut som att den är helt nystrykt. Godnatt.